God förmiddag. Flera personer saknas och en har skadats efter en våldsam brand på Orust på västkusten. Det är tre bostäder i en flerfamiljsvilla som totalförstörts vid branden. Och TV4 News har pratat med en av de boende som lyckats ta sig ut oskadd. Och han hävdar att tre personer på övervåningen inte tog sig ut. Men så länge har polisen inte fått kontakt med ett flertal personer som är skrivna på adressen. Räddningstjänsten som fortfarande jobbar med att eftersläcka berättar om läget just nu. Vi håller på att spåra lite vatten här och där och sen väntar vi på polisens tekniker som ska vara på väg hit nu. Så får de börja se om de kan gå in och börja göra någon undersökning här. Det som finns då som obekräftade uppgift är det att det kan eventuellt vara tre stycken som ska ha befunnit sig i huset här och som polisen till och med inte har fått kontakt med här. Så att, men det är fortfarande obekräftade uppgifter. Stängs har omkommit i villabranden i Ellös på Orust. Enligt polisen har tre av de sex personer som befunnit sig i huset när branden startade igår kväll tagit sig ut. En förundersökning om grov mordbrand har inletts och polisens tekniker söker nu efter innebrända personer.